att du ser att jag står här och ler. Ska vi vara ikväll? Sun shines on my bedroom wall and today is a day at the start of it all. It's true, I wanna be more like you. Dreams ain't good. I wanna be more like you. I wanna be more like you. Hey hey. Ja. Om ni undrar var jag är någonstans så är jag hemma hos min mamma och pappa. För jag ska bo här i juli, som jag kanske har sagt någon gång. Jag ska bo här hela juli för att passa katten när de är på semester och så. Och det är så skönt att ha en trädgård att ligga och sola i, alltså. Så jävla skönt. Ja. Och det är 25 grader i skuggan idag, så det är värsta vädret. Och det var det igår också, då var jag och Lina på stranden. Så jag passar på att få lite färg nu när det väl är fint väder. Jag ligger med hörlurar och telefonen och lyssnar på typ pratvideos på YouTube. Det är min så här favoritgrej att göra när jag solar. Ja, jag ska fortsätta med det nu. Vi hörs sen. Alltså nu är det ärligt talat så varmt att jag måste pausa lite ifrån solningen. Det är så varmt. Så jag ska ta och köra till affären. Det tar typ en minut att köra dit. Men jag kör helt seriöst för det är för varmt att gå. Jag ska fan kolla hur varmt det är. Ja, 26 grader i skuggan. Så ja, det jag ska handla är typ sås till ikväll, till kvällsmaten. Jag och Oskar ska äta kyckling och ris och sås, tänkte vi. Så ja, jag ska dra och handla det nu. Så ja, vi hörs sen. Hej allihopa. Nu är det snart kväll, eller det är typ kväll. Klockan är 5:30. Så jag har varit och duschat kroppen och smörjt in mig med min after sun. Och sen har Oskar kommit hit och så har vi lagat mat tillsammans och ätit det. Och nu har han precis kört iväg och för att golfa. Så nu är jag själv igen en liten stund, ett par timmar. Så jag sitter nu och tittar lite på TV här i köket. Jag har precis diskat. Och jag tänkte faktiskt ta och måla naglarna nu när jag ändå sitter här. Ja, jag måste förresten berätta en grej. Jag spelade in en vlogg, en sommarvlogg, fram till igår, från i söndags. Och den försvann från min dator när jag precis redigerat färdigt den. Så igår kväll var jag så arg. Alltså så himla arg var jag. Ni anar inte. Jag har lugnat ner mig idag dock. Det är bara till att acceptera att ibland funkar inte tekniken och det är orättvist. Men ja, det är bara till att köra på. Som sagt, jag börjar med en ny sommarvlogg idag istället. Och förhoppningsvis raderas inte denna, för då lägger jag fan av med YouTube. Nej, jag inte. Men ja, jag var bara tvungen att dela med mig av det, för fy fan vad arg jag blev. Men sen samtidigt så får jag tänka på att ni blir ju inte så besvikna egentligen, mer än att ni tänker, åh vad tråkigt, och dröjer det lite längre med en sommarvlogg. Ni har ju inte liksom sett sommarvloggen som jag inte la upp. Så att, ja. Men för mig som har lagt ner tid på den och redigerat den och lagt ner väldigt många timmar på det, så är det väldigt, väldigt drygt att den bara försvann. Väldigt många timmars arbete, helt åt helvete. Men som sagt, sånt i livet. Det är bara till att acceptera det. Ja, en annan rolig grej jag kan berätta är att jag har inget internet här hos mamma och pappa. Det är därför jag har typ läst hela dagen idag. Och det är därför jag tittar på TV. För jag har liksom bara mitt mobila internet och jag kan inte liksom ta för mycket av det heller. Jag får internet igen här om 6 dagar är det nu. På onsdag nästa vecka så
ska jag möta upp mamma och pappa när vi är på släktkalas. För de är bara på semester nu i Sverige en vecka. Och sen så åker de till Kroatien på torsdag nästa vecka. Så vi ska träffas på ett släktkalas på onsdag nästa vecka. Och då får jag deras internet igen. Det är ett sånt här mobilt nätverk. Det är därför de har kunnat ta med sig det. Så då har jag vanligt wifi här igen. Men fram till dess så får jag leva lite snålt med internetet. Jag spenderar kvällarna med att verkligen lägga min tid på att redigera noggrant och snyggt. Och det är också ganska kul. Det är rätt skönt faktiskt att inte, alltså att inte vara så himla uppkopplad på nätet liksom. Men i alla fall, imorgon så måste jag få upp en video på kanalen, så jag ska köra hem då och ladda upp den. Gud vad jag pratar, nu ska jag måla mina naglar. Så vi hörs sen. Come on. Hej tjockis. Det är så himla varmt ute. Alltså, klockan är snart 8. Och det är typ 30 grader här på framsidan. Hej gumman. Gumman. Jag tror hon gillar det hon också. We'll do it all, everything on our own. We don't just lay here. Would you lie with me and just forget the world? God morgon allihopa. Nu är det fredag och jag är precis på väg att bege mig, för jag ska köra iväg och göra lite ärenden idag. Sådär, let's go. Det är lika fint väder idag. Det är inte ett moln på himlen och 25 grader i skuggan. Så det är väldigt, väldigt fint väder. Sådär, så tar jag bilen. Det jag ska göra är att jag ska till, jag ska hem till mig för jag ska hämta, jag ska hem till mig för att jag ska ladda upp en video. Och sen så ska jag även till ICA för att hämta ett paket. Så vi börjar med att köra till ICA. Det är jättekul. För alla i detta kvarteret eller på denna gatan vinkar på mig när jag kör förbi. Men det är ju för att de känner igen bilen och tror att det är mamma eller pappa. Så jag bara, hej hej, jag känner inte dig men hallå ja. Nu är jag hemma igen. Jag glömde kameran i bilen när jag var hemma hos mig då, i min lägenhet. Så ja, men det enda jag gjorde var där, det enda jag gjorde där var att sitta vid datorn och ladda upp en video, ladda ner lite låtar eller ja, hämta hem lite låtar och så till videos och ja, fixade hem lite olika typsnitt och sånt till redigering och ja. Och sen nu har jag kört hem igen och klockan är 10:10. Jag har som ni ser satt på mig en bikini. Så jag ska gå ut och sätta mig i solen. Dock brände jag ryggen som fan igår.
Så jag ska bara sola framsidan idag. It's fucking red. Ja. Så den ska jag inte sola idag. Men jag ska smörja in framsidan. Och sen så ska jag sätta mig typ i skuggan och läsa lite. Och sen fram mot kvällen när det börjar bli lite svalare, så ska jag spela in lite videos, tänkte jag. Och fixa lite fin setup någonstans ute i trädgården och spela in. Så det är det jag ska göra nu. Nu ska jag ta och smörja in mig. Och sen sätta mig i trädgården och sola. Så ja, vi hörs sen. Det här är bra. Det här är riktigt bra. Alla borde äta glass en varm dag som denna. I 30 grader ute, då förtjänar man lite glass med krossad choklad, med kolasås och chokladsås och strössel. Och sen mosar man det så här som jag gör, om man är 3 år i huvudet som jag är, till en stor gegga. Sen äter man det. Nu är det lördag, klockan är snart 12 tror jag. Jag sov till 10 idag. Och så har jag varit och handlat en ny hallonsoda eftersom jag drack upp den andra igår. Eller jag drack inte upp den, det var ganska mycket. Men jag öppnade ju den igår så den är inte så rolig ikväll liksom. Så jag köpte en ny sån. Och som ni ser så har jag tagit på mig bikini igen. Det är jättefint väder idag också. Så jag ska gå ut och sätta mig och sola ett litet tag i alla fall. Klockan 5 så kommer Lina hit. Och sen så ska vi gå hem till hennes föräldrar och äta kvällsmat där. Och sen så får vi skjuts av hennes föräldrar till festen ikväll. Så det ska bli asroligt. Så ja, jag ska sola ett par timmar nu. För jag vet inte vad annars jag skulle gjort. Sen så ska jag ta en lång dusch. Alltså mitt hår är så äckligt. Jag ska ta en lång dusch, jag ska raka benen. Jag ska, jag ska, och sen så ska jag göra mig i ordning. Men först så blir det till att sola i ett par timmar. Och läsa lite. Så vi hörs sen. Hej igen allihopa! Som ni ser så har det gått några timmar nu för jag har bara solat lite idag och sen har jag bara legat inne och tittat på film faktiskt. För det är, alltså det har varit så varmt idag, det har varit för varmt nästan. Det är 33 grader ute nu och klockan är snart 5. Så men som ni ser så har jag tagit på mig mina festkläder. Jag kan visa vad jag har på mig. Jag har ett par svarta shorts ifrån Gina Tricot. Och sen så är detta en topp ifrån Nelly. Som inte såg ut så här från början. Den hade ärmar också typ som. Ja, komplicerat. Men jag har klippt av det så att den är bara en sån här vanlig typ topp. Och så lockigt hår. Och till detta så ska jag ha på mig en rosa kavaj. Så det blir nog jättefint. Alldeles strax så blir jag hämtad av Lina och hennes pappa. De ska hämta upp mig här istället. Så kör vi hem till Linas föräldrar så ska vi äta där och sen drar vi på fest. Så ja, jag är jättetaggad. Det ska bli jättekul och jag tar såklart med mig min lilla blåa kompis idag. Så får vi se hur mycket jag filmar på festen. Men förhoppningsvis så blir det en del i alla fall. Så vi hörs sen kanske. Detta är Ebba. Jag kan länka våra fina musikvideor i beskrivningen om ni vill se dem. Jag gör det helt seriöst. Titta i beskrivningen och kolla in våra äckliga musik så kanske du kan tjäna några pengar på dem. Tjäna lite pengar på våra äckliga musikvideor. Tack för sponsringen. Varsågod. Oj förlåt, Ebba ska också vara med. Kan vi förlänga den här? Alltså, hallå, lägg ner stället. Nej, det får vara med. Vad helvete. Ja! Bra jobbat, Johan! Kom igen, Johan! Twerka! Twerka! Oj! Vi fixar det! 6, 7, 8, 9, 10! Too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. You're messing crazy. What am I saying? You're like.
klart. Visste du att mig har 17 000 följare på YouTube? Vad vill du säga till de här 17 000 följarna? Det är sant faktiskt. Den har hamnat på internet. Ja. 17 000 kommer plats i det här. Vänta, har de 17 000 följare? Seriöst. Vad gör de? De håller med dig. De håller med mig. Jag ser bara. Talk dirty to me. Testinstrument för mitt jobb och de behöver ha det på måndag morgon. Så vi måste vara på måndag morgon, så det är därför vi ska köra redan idag söndag och sova över. Så ska de ha det en timme och sen kör vi hem igen. Och varför följer jag med? För det ska vara trevligt. Ja. Och vi ska bo på Scandic. I Nyköping. Jag är faktiskt inte så bakis idag och det är väldigt, väldigt skönt. Så ja, nu ska vi först åka bil i 2 timmar och så ska vi stanna hos Oskars mormor och morfar i Småland och äta mat. Och sen kör vi vidare till Nyköping och bor på Scandic, så det ska bli mysigt. Jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på så mycket mer än, ja, det blir en liten roadtrip liksom. Och det är nice. Eller hur? Ja. Hej igen. Hej. Nu har vi precis kört ut från Vaggeryd där vi har hälsat på Oskars mormor och morfar och ätit kvällsmat och det var jättegott. Eller hur? Och nu ska vi åka till Nyköping. Och hur lång tid tar det? Ungefär 2,5 timme till. Kul. Ja, så nu blir det lite bilresa. Om ni inte förstod innan varför vi ska till Nyköping så kan jag berätta lite mer. Oskar ska liksom till Nyköping på grund av sitt jobb. Han ska dit och jobba en timme imorgon bitti typ. Han ska göra en grej imorgon bitti som har med jobbet att göra. Och därför får han, och detta är liksom deras, hans jobbsbil. Så åker vi upp till Nyköping och så betalar hans jobb hotell på Scandic. Och så sover vi där en natt, fast ja, det, ja. Han får ett dubbelrum så det spelar ingen roll att jag får det med. Och sen jobbar han imorgon bitti och sen kör vi hem igen. Så det är bara en liten casual utflykt bara. Och jag, det var bara spontant att jag valde att följa med. Och ja. Nu ger vi oss ut på motorvägen igen. Thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. Så,
nu är vi framme i Nyköping och har precis ställt bilen vid Scandic typ. Så ja, nu ska vi gå och checka in på hotellet. Woop woop. Kaga. Ja, jag är väldigt trött. Och jag ser fram emot wifi. För jag har inte det hemma hos mamma och pappa, som ni vet, så. Trevligt. Eller hur, Oskar? Min älskling. Hej! Nu är vi på hotellrummet. Och där är Oskar. Och vi ska bege oss ut. För att hitta någon bar eller någonting och bara sätta oss och ta något litet snack och äta typ, för vi är lite hungriga. Så vi ska bara ut och mysa lite och sen så blir det chillax mode på rummet sen. Så det blir jättemysigt, väldigt mysigt med en spontan liten resa. I och för sig så är det en jobbresa för Oskar, men det var ju mysigt att jag kunde följa med. Eller hur, Oskar pojski? Nej. Nej. Och fin. Mm. Jag har bara tvingat mig med. Egentligen vill jag inte önska att jag ska vara här. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase, and they hide away from it. A part of you is always standing in the rain, but I was never your. There's no way we could ever lose it. There's no way we could ever break or bruise it. Nu är jag tillbaka på rummet och Oskar försvann. Och ja, han bara vill inte vara med längre. Ja, nu ligger vi nerbäddade i sängen och det är så skönt och... Visst är vi trötta, Oskar? Mm. Kom fram. Jag ska sova gott. Han ska sova gott. Jag tänkte sova äckligt. Mm. Jag kan söta mig upp till det. Sov så gott. Ja, jag ska inte sova än. Jag tänkte ta och sätta mig och redigera lite. Redigera slutet på den här vloggen. Och ja, det blir alls bra. Och sen tänkte jag faktiskt påbörja en ny vlogg redan imorgon när jag vaknar, så... Så nu muppar ni. Så ni får ha det så jättebra. Och jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Ja. Sluta. Hej då. Hej då. I wanna be more like you.